Ja, Mikael Nilsson, Jämjö innebandyklubb, där jag är ordförande och ungdomsansvarig. Vi hade ju ingen särskild ungdomsverksamhet då, men jag har ju två flickor då som ville testa på det här. Så 2018 så drog vi igång ett tjejlag. Och vi var väl en 13-14 på träningen där då liksom, och sen har det bara rullat på och nu ligger vi på en 20-22 tjejer då, plus att vi har fått med alla de andra lagen också då liksom. Det har gått som en liten löpeld eller vad man så kallar det liksom, att det jämnt har innebandy, och nu är vi nästan 120 barn i föreningen och det är jättekul. Från då ålder 09 upp till 17. Så jag var ju ledare i fyra olika lag och plus seniorlaget till sist, men sen då så tog jag hjälp av Stefan Rubensson på SISU och sa att vi måste göra någonting, för jag går in i väggen. Vi har ju bra kontakt med Stefan Rubensson, vilket gör att mycket är möjligt som vi inte hade kunnat lösa annars. Dels att vi var oerfarna med att ta över en förening och styra det. Där var Stefan en bra stöttepelare. Vi har ju det förra året som vi tog hjälp av Stefan och RFSISU att vara inne på Scandic i Karlskrona för att hitta mer gemenskap både i föreningen men framförallt i Jämjö, för att hitta fler som vill engagera sig i föreningen. Vi bjöd in massa föräldrar så här då. Och där plockade vi 10-12 föräldrar på en gång. Så nu är det de som är bakom här och håller på med de yngsta grupperna. Och det var bra. Ja, framförallt så de som var där fick ju mycket att tänka på liksom vad man verkligen gjorde. Alltså, det är inte bara till att slänga ut barnen på golvet och så, utan det är mycket bakom också. Så de tänker att Micke får väl betalt och sådana här grejer, så det är inga bekymmer för han. Men det får man ju inte. Allt är ju ideellt liksom. Så att de insåg sen, och det märker jag nu efter första säsongen med de nya ledarna, att de, och hur ska vi göra det? Alltså, de märker att det är mycket mer än bara vara här, utan det är mycket runt omkring också. Jag kom ju helt utanför, om man säger utifrån då. Jag hade inte tränat några barn eller någonting innan, så det var rätt lärorikt att få det till sig. Vad man behöver tänka på och så, när man ska träna barn. Så, till exempel att man som ledare kanske inte behöver göra allting själv, utan man kan ju ha föräldrar som man kan hjälpa till, så man inte drar hela lasset själv. En bra grej, och det fortsätter vi med. Jag tänker att vi ska ha det till hösten en till då. För mitt mål är att vi ska ha 4-5 ledare i varje ålderskull då. Det är mitt mål. Och vi har även gjort en sån här handlingsplan som jag har gjort med Stefan Rubensson då ju. Där vi även kommer ha utbildningarna och föreläsningar i olika ämnen då, som jag tycker är viktigt då. Det viktigaste är att alla föräldrar har engagerat sig i sina barn. Och då tror jag att man kan bli nästan hur stor som helst.